Allt fler väljer idag att spruta in botox i ansiktet för att jämna ut sina rynkor. Och det är faktiskt bland unga kvinnor i 20-30-årsåldern som det ökar allra mest. Ofta gör man då detta för att förebygga rynkor. Och vi undrar om det verkligen går att göra? och Vilka riskerna är med. Vi Välkommen, till Anna Rosted Punga, som är professor och överläkare i klinisk neurofysiologi vid Uppsala universitet. Välkommen. Varför ökar botoxanvändandet så mycket och i synnerhet bland unga kvinnor? Jag tror att det är en, en blandning av att vi blir mer och mer digitala, så att säga, på sociala medier, man har fokus på ansikten och i pandemin har vi haft framförallt när man har Zoommöten, som man fokuserar på ansikten. Och sen finns det en, en åldersnoja i samhället, att man ska se yngre ut. Så att den, framförallt den kosmetiska användningen eh, har vi sett ökar. Sen ökar också den medicinska användningen, till exempel mot kronisk migrän, eh, botoxanvändningen. Just det. Men också att många unga då ja. väljer att, att ta botox då för att förebygga rynkor. Alltså går, går det ens? Så det man gör med Botox det är ju ett nervgift, botulinumtoxin som hindrar signalerna till musklerna att dra ihop sig. Så Musklerna blir förlamade. De man ingesserar. Och Man kan tillfälligt ta bort väldigt kraftiga veck som musklerna bildar. Men att se skrynklig ut har ju också med huden att göra, och, och så att säga andra vävnader. Vad man, man gör på lång sikt om man använder botox i ansiktsmusklerna det är att man förtvinar musklerna. Och då blir de väldigt, väldigt platta och man kan inte använda dem. Och, och Det i sin tur kan ju skapa andra typer av rynkor i ansiktet. Så jag skulle säga att nej, det går inte att förebygga rynkor. På det Men det här du säger nu, det, det är alltså man använder botox under lång tid? Just det, liksom. precis. Så en tillfällig användning av en enstaka muskelrynka, det går ju och det är det, det är godkänt för. Mm. Mm. Det finns ju strax över 1500 kliniker runt om i landet ja. som är godkända för att göra detta. Vet man allt? om det finns någon statistik på hur många som regelbundet använder sig av Botox? Nej, det är det vi inte vet. Det är ju ett läkemedel, så det borde finnas den typen av register. Men just eftersom det är ofta den typen av kliniker som inte är inom den vanliga sjukvården så finns det inte den typen av register. Så vi vet idag inte exakt hur många som har använt botox, eller vilken grad. Men jag vet att det pågår den typen av, av nya studier man vill titta på hur många som verkligen får det utskrivet. för olika anledningar. Mm. Men alltså De här effekterna som du pratar om, då, mm. att man faktiskt kan bli alltså, ansiktsförlamad... Yeah. Det känns ju som att det är en information som man inte... Direkt, jag menar, botox är väldigt normaliserat. idag. Precis, och det är det som, som inte går ut, den informationen, att det det faktiskt gör det är att den, den paralyserar musklerna som de inte får den här signalen från nerverna att dra ihop sig. Men det kanske man vet, men just det där att, att det kan bli permanent. Ja, och vi har sett att efter en injektion i ansiktsmusklerna, till exempel här i området, så får man en kvarvarande effekt på muskelfunktionen med ungefär... 50 procent efter sex månader. De flesta injicerar efter tre månader. Och då fyller man på en effekt som redan finns. Så att säga. Så att den här effekten gör att musklerna inte kan återhämta sig just i ansiktet. Mm. Och om man då gör det av skönhetsskäl, mm. så att säga, då kanske man tycker att det här är något bra? Att muskeln då inte återhämtar sig, att den här rynken är borta. Ja, samtidigt kan man då inte se. Man kan inte se bekymrad ut, man kan inte se förvånad ut. Vissa kan inte se glada ut, så man tappar den här typen av, av mimik som är mänsklig. Mm. Och vad är det för risker med det? Eh, ja, att man inte, att man inte kan, man kan visa inte känslor. Man inte Nej, men men, men... Jag tänker i kontakten med varandra, och du har varit inne också på det här, att det faktiskt kan påverka relationen mellan, mellan barn och barn. Och Precis, så att man, man kan inte få det här naturliga mellanmänskliga samspelet när man inte kan visa känslor. Det eh, och de, hur lång tid tar det innan, innan det liksom är irreversibelt? så vi håller på med studien nu för att se exakt hur lång tid det tar men eh, jag skulle tro att det tar ungefär två till tre år innan det börjar bli irreversibelt. det räcker med så pass korta med? ja alltså. beroende på doser beroende på hur många muskler man injicerar beroende på hur ofta. Okay. Men sen, du var också inne på det, vi har pratat nu nästan enbart då om kosmetisk användning. Mm. Men medicinsk användning av Botox, mm. används på vilket sätt och till vad och hur funkar det? Så att en av de vanligaste indikationerna just nu när det gäller ansiktsmusklerna det är ju kronisk migrän. Och då sprutar man i ett lite speciellt schema på över 30 punkter runt ansikte och bak i nacken. Så det är ganska många doser och det sker med tre månaders mellanrum. Men det är ju, samtidigt får ju folk kanske väldigt god hjälp yeah. av båt vi Liksom kraftspänningsby svetning. Man kan använda det yeah. på väldigt många olika sätt. Så alltså, hur ska man förhålla sig till det här? Det har positiva effekter på den typen av medicinska åkomor. Så det är viktigt att man har en seriös person som, som ger injektionerna, och att man är medveten om biverkningarna och de riskerna som, som finns med det. Men hur vet man som sagt, över 1500 kliniker. Mm. Eh, hur vet man vilken som är seriös? Ibo har en lista, en checklista där man kan titta vilka kliniker som uppfyller de flesta kriterier för att vara seriösa utövare av botox. Så det finns den typen. Man ska ju vara legitimerad så man ska kräva att kunna ha en legitimerad sköterska eller läkare som ger injektionerna. Mm. Okej, okay, det måste inte vara en läkare som ger injektion? Nej, det kan vara en också. Mm. Men du forskar ju inom detta ämne. Vad är det mm. du liksom vill ta reda på och sprida för information. Mm. Det som vi har tittat på framförallt är spridningseffekterna av botox, när man ger det till exempel på en sida av ansiktet att det kan färdas över till andra sidan och påverka musklerna där. Och att det är en väldigt individuell påverkan som om du får det eller du får det kan det ha helt olika effekter. För ni har olika storlek på musklerna, ni har olika funktioner i era muskler från, från början så att säga. Så att det är en väldigt oförutsägbar effekt. Och det är den vi försöker karakterisera exakt hur länge den håller i sig och nu då vad gäller kronisk migrän att titta på exakt vad som händer efter ett visst antal år när man har fått det här. Kan man överhuvudtaget eh, använda sina muskler på ett normalt sätt och mm. få dem tillbaka den här funktionen som vi vill att muskler ska ha? Mm. Så precisionen är, är, är rätt låg då när det gäller botox? Absolut. Man sprutar och sen så kommer det ha effekt, direkt effekt på den muskeln man injicerar men sen kommer det också ha en indirekt effekt på omkringliggande muskler i ansiktet. Och det hur mycket kan... vet man inte på förhand? Det är svårt att säga. Som mm. sagt det är Det väldigt individuellt. Man kan få biverkningar då, i form mm. av hängande ögonlock, dubbelseende, hängande mungipa, sväljningssvårigheter. Får man det så måste man vara väldigt observant och söka vården och berätta att man har fått botox. Mm. Mm. Ja, många otäcka konsekvenser kan man få. Stort Tack för att du kom hit! och pratade om botox.